Välkomna, säger jag till er alla. Det här är en glädjande dag för oss på Kulturhuset och för flera andra personer. Och jag är väldigt glad att få faktiskt inviga den här utställningen. Och det börjar ju så här att den 17 oktober 1942, då satt Dramaten-regissören Alf Sjöberg i ett publikhav i Uppsala. Och det han fick uppleva, det var en ny storhet, och han fick upptäcka ett nytt geni på författarhimlen i Sverige. Farsans, som vi säger i Bergslagen. Om ni har hört, ni känner till spelmannen, vad heter han? Han som var på frimärke, Ceylon Wallin. Han var ju från Upplands Bergslag där uppe. Spelade nyckelharpa. Han ska ta en låt efter farsan, sa. Så säger man inte i Dalarna, utan det säger man i far. Det är det som, bland annat sånt som skiljer. Alltså förhållandet mellan far och son exempelvis, det är farsan och far. Vet ni, ni kan ju inte smaka på det. Men en utav farsans mera, eller mycket tonsatta dikter, det är många som har tonsatta den. Men jag tänkte att de passar bra att inleda så här med en utställning. Det är första versen i Minnenas grind. Den är säkert många som kan här redan. Jag ska prova att läsa den. Jag vill följa en doftande sommarvind på en väg längs ett blommande dike. Jag vill återöppna en grånad grind till min barndoms förtrollade rike. I mitt minne är allt som det fordom var. Allt är hängnat av tidlös ro. Där står vattenhjulet i bäckfåran kvar. I brinken har svalan sitt bo. Så är det. Jag tänkte att vi skulle höra Rune själv läsa en dikt. Jag vill säga hjälpa till med tekniken här. En krusning vit över viken drar. Ett skratt bortom ängarnas varma grönska. En ljusning i ett ögonpar är små ringa ting. Och ett sägligt kära små ting som hela min själ vill önska. En kind så mjuk som ett fågelbröst att trygga sig till innan natten skymmer. I vind och nöd en stilla röst är små kära ting. Utsägligt nära små ting som världen omkring mig rymmer. Vänd inte om, prisa din ensamhet. Vägar som vinden vet och den obenhörliga som gav dig åt våndan och vakan. Men vänd inte om från din självrannsakan. Molnen flyr sin kos burna av vinden. Henne du dröjde hos vände vid grinden. Allt som var mycket värt inför ditt öga. Allt som var mycket kärt hjälper dig öga. Vänd inte om. Sök dig till dalens ro. Hemdalen som låter din gröda gro. Där sover svalan i bo. Tryggt under vingen.
Vänd inte om från det enkla ting. Det här tycker, en som jag tycker om riktigt, va? Det finns många av dem där. Jag har börjat upptäcka färsan nu, va? På sista åren när man har varit med och spelat himlaspelet. Då börjar man plötsligt gå in i texten. Och Rune var ju också mycket sån där. Han kunde göra travestier på andra diktare också. Det känner ni till kanske. Vi kommer att ge ett par exempel idag på Sveasalen till musik. Den här kommer också ha och en kompis som har tonsatt den här dikten som jag tänkte läsa nu. Den här läste Rune på som prolog på premiären på Himlaspelsfilmen på Röda Kvarn i Stockholm 1942. Dessutom läste han den efter majstångsresningen i gropen här 1964. 12 år senare blir det väl. 42, nej vänta när det blir 22 år senare. Jag hade Stenborg i matte. Nåväl. Nej då, ursäkta. Jag ska inte göra annan av någon. Den här hette, eller heter, hon sjöng om ett hem, om ett himmelrik. Den känner ni till kanske. Jag tycker den är fin. I och med att man sjunger visor själv. En gång bodde visan på jorden. Hon kom en kväll över mon och lade sus i löv och gräs och kvitter i fågelbon. Och hornet på lindor och ängar och fromma salmodikonsträngar, de gav hon sin egen ton. Hon sjöng i ensamma byar som ett sus ur en bibelrad. Hon sjöng om ett himmelrike, om en hemvan och helig stad. Hon kom till de blåsiga loften och sov i lavendeldoften i brudarnas psalmboksblad. Det bröt då en dröm ur jorden för varje stubbe och sten. Det lade den tyst i varje korn, på gärde och åker ren. När det sådde i bleka vårar, och jorden tog deras tårar. Och jorden tog deras ben. Men ett kan ingen taga, det ska leva vid himmelens bord. Det är visornas innersta visa och ordens innersta ord. Det är allt som är heligt förteget, som är ingens men helt vårt eget och som aldrig kan bliva till jord. Nej, jag tänkte först och främst tacka alla er som kommer och med oss hyllar Rune Lindströms verk. Rune Lindström har berikat med sitt verk generationernas liv, inte minst min egen, när jag började här, eller när jag hamnade här för 22 år sedan. Men jag måste särskilt tacka Pelle Lindström som var min bollplank hela tiden i den här utställningsprocessen. Och Elisabeth Strömberg från Fagers. Stort tack för hjälp och den här som du har gjort för Runes verk. Och till Pelle, vi är ganska lika på den här fronten. Jag kommer över trädgränsen. Sen ska jag faktiskt ge Jovitsa
Våra medarbetare får väldigt mycket cred mentalt och i ordalydelse, men och även i lön försöker vi faktiskt. Ja, har det okej år, det finns det. Så ska du få en riktigt vacker vårbukett här som du ska titta på och njuta. Tack så mycket. Och Thank you.